Spegel, spegel i handen der, tjejven som vackras i landet där. För sista gången, Sanna, jag är ingen spegel. Jag är på semester på Hawaii, vi videochattar bara. Svara på frågan. Okej, snögul. Va? Sanna, var tyst, jag försöker sova. Ja, och jag försöker skrika här. Ja, men nu får du sluta med det. Över min döda kropp. Vad bra, för det kommer nämligen bli precis nu. För nu kommer jag in till ditt rum. Wow, många krossade speglar. Okej, 15 gånger 7 är lika med... Wow, du kommer få 105 års olycka. Jag går och lägger mig igen. Hej då. Mario! Vad är det, Sanna? Jag har ett uppdrag till dig. Vem där? Jag ser ingen. Kom fram. Vem är det? Kom igen. Jag är inte rädd för dig. Kom fram. Vem är det? It's me, Mario. Oh, hej Mario, vad vill du då? Sanna säger att jag ska döda dig. Varför skulle du vilja döda mig? Ja, hon sa att jag fick pajsen. Okej, men det finns ju inget farligt att döda mig med. Attans. Det var nära. Va? Ett chokladhus. Halleluja. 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 Wow, 7 sängar av choklad. Ah, den här var perfekt. Jag får inte somna bara. Du, det ligger någon på min säng igen. Och... Upp med händerna, tjuvar. Vilka är ni och vad gör ni här? Vi bor här. Jag heter musiker. Det här är Snurrer. Hunger. Är du också gjord av choklad? Det här är Stålmannen. Vänta, vem är det? Vi känner inte honom. Stick iväg. Det här är Rapper. Hej. Det här är Fuller. Hej, är det? Vill ha lite öl? Och det här är Justin Bieber. Ör. Vi ska gå och gräva lite guldgruva nu. Vi kommer snart tillbaka. Vill du ha ett äpple? Mm, vad gott! Men det verkar lite misstänksamt. Ja, det är för att jag bara distraherar dig medan jag slår dig med det här stora baseballträet. Ha! Haha, nu kommer hon vara asummad i en vecka. Ah! Det verkar som hon är död. Vi kommer bli tagna för mord. Okej, en hittrummors kanske inte lika lätt. Vilken ljuvlig jungfrö det är här ute. Jag kanske kan väcka henne med en kyss. Stick härifrån! Vad är det med dig? Stick! Du håller på att kyssa folk sådär! Idiot. Det var värt ett försök. Till plan B.
förstår inte riktigt nu. Det är så många obesvarade frågor. Kan du inte berätta? Okej då, och vi kan göra din Star Wars-referens. Ja, Star Wars-referens! Slut! Det var det nu! Fattar ni det? Nu ska jag säga sången där de sjunger guru, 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 guru är från en japansk musikvideo om Toho. Toho är en japansk spelserie och Owen Wasser är en låt som också är från Toho. Sanna hamnade inte i fängelse utan fick bara utegångsförbud i en timme och hon går ändå aldrig ut. Gensel mamma Martin är alltså prinsen hamnade på sjukhuset för att han hade krossat organ. Det gör nog ont. Mario var där också på grund av gumban. Om någon som inte gillar Puppy och Kitty ser det här har jag bara att säga. Ni tar mig aldrig levande. Ha ha ha. Nej, jag skojar. Slut. Ah, nu förstår jag.